Sparka bort i hit om i 20 och det är tätt i realiteten här som det här kommer att skrättvisa på den andra platsen. Halvårsson som är på den andra platsen. Thomas Skretting och som är nummer en på plattan. Först ut av springen, ett ut av Niklas Halvårsson. Där kommer han! Halvårsson sänger sig bort på vägen. Och så är det Sande Larsson som hänger bak i vägen. Vad har det skett med den realiteten här? Det är inte där kanske Thomas Skretting som har ledelsen. Men Niklas Halvårsson jagar gott på. Thomas Skretting, ett ut av Niklas Halvårsson. Vi har Tommy och Sandra.